Ja, färdig, tack. Ballongerna. Vi kanske ska släppa ballongerna, blir det roligt? Ja. Ja. Inte långt, inte långt. Ska vi gå till stallet? Ja, nu går vi till stallet. Nu går vi till stallet, vad säger ni om det? Absolut. Ja, då ni får ta ner. Jättebra. Följ efter prinsessan till stallet nu. Ja, vi springer i stallet. Du vet inte hur en box är. Såg du den?